Härligt, härligt, men farligt, farligt. Ungefär Så, så har, ju, har ju tongångarna gått de senaste åren de när det handlar om socker. Men att äta lite socker skulle kunna vara bättre än att helt avstå. varje fall om man Det tro dietisten Sara Ask som har skrivit den här boken Bli vän med sockret. med Undertiteln att överleva i sötsaksdjungeln med en stenåldershjärna. Och välkommen hit! Tack så mycket. Du vill ju slå hål på de här, att det finns många myter. Om just socker. Och då ska jag bara direkt säga så här. Att jag var på Skansen i söndags med mina barn. Och de ville ha sockervad och det fick de. Var jag en dålig förälder? Nej, det tycker jag inte. Tack! Sockervadde innehåller faktiskt mycket mindre socker än vad man kan tro. Och det är framförallt inte någonting man äter till vardags särskilt ofta. Det stod också på en liten skylt där att det var bara typ två matskedar socker ändå. Så ja, att... exakt. Det är inte särskilt mycket. Utan problemet är om du skulle ge dina barn läsk dagligen till exempel. Då blir det ganska mycket socker. Onödigt mycket socker. Så ett sundare, en sundare relation till socker. För redan i förordet så skriver du så här att du blir lite vanad för att skriva den här boken. Mm, det Herregud, det kan du inte skriva om. Det är alldeles för känsligt. Det går ja. inte att Prata nyanserat om det här om socker. Nej, eh, men jag hoppas att det ska gå. Skam den som ger sig. Och ja, så just det. Men varför har det känns viktigt att skriva det här? Men jag tycker att, det, eh, att hur vi pratar om socker, jag ser en risk med att liksom sikta in oss på en specifik ingrediens och att demonisera socker mer än nödvändigt. Dels eftersom Det är någonting som de allra flesta tycker de är gott och sen också för att det finns en del forskning som tyder på att om vi känner skuld och skam när vi äter någonting, då blir det ännu godare. Så det är ju lite lurigt. Ah, det är så det funkar alltså. Mm, är det det du menar så. med stenåldershjärna också? Eh, med stenåldershjärna så menar jag att vi är ju, de allra flesta av oss, föds med förkärlek för bland annat sött och energirikt fett. För att vi ska liksom rikta in oss på sånt som i naturen. var energirikt och näringsrikt och i minsta mån giftigt. Mm. Bara det att nu är ju vår natur väldigt rik på socker och eh, ja, saker som inte vi... kanske... Alltså Den här typen av saker som vi har framför oss här. Ja, vi har en massa eh, saker Godis, här, ja. bullar... Det här är ju sånt som stenåldershjärnan Det är helt rätt för mig. Det ger massor av energi. Det är sött. Jag är inte rädd för att det är giftigt överhuvudtaget. Men, men stenåldershjärnan då, som då har överlevt stenåldern, om man säger så, där var det ju också en, en annan tillgång på sötsaker. Där ja, pratar man om, om bär och sånt då, ja, ja. som jag antar att vi Det är det som är grejen. det fanns saker i en väldigt begränsad mängd. Men nu måste vi lära oss förhålla oss till det här som finns i en uppsjö, liksom var vi än tittar. Och jag tror inte att Lösenordet för de flesta av oss är att förknippa det med skuld och skam. och väldigt dåliga saker. För Det finns faktiskt väldigt lite direktkoppling. Att Socker i sig skulle direkt leda till cancer, typ 2-diabetes, och så vidare. Det finns en koppling till karies. absolut. Och Det finns också det här faktumet att många av oss tycker att det är väldigt gott. Särskilt socker i kombination med. Men när vi inte sugnas på att äta socker direkt, så här du och jag. Nej. Vi blir mer sugna på det här kanske. Absolut. absolut. Ja. Och äter vi väldigt mycket av det så kan det leda till övervikt, och det i sin tur kan ge eh, negativa konsekvenser. Varför kan det då vara bättre att, att man äter lite socker än inget socker alls? Eh... Alltså den som mår bra av att äta inget socker alls fortsätter naturligtvis att äta på det sättet. Men det är framförallt pratet kring, eller liksom hur vi samtalar om socker som jag är ute efter, och även hur vi, vad vi förmedlar till våra barn. Eftersom barn. För barn verkar också vara så att förbjuden frukt smakar bäst. Och det verkar finnas en fara med att dissekera maten och liksom undersöka vad innehåller maten på minsta detalj. Eftersom man kan förlora matglädjen på vägen. Och att man gör mat mer laddat, negativt laddat än vad det eh, behöver vara. Jag tycker det är viktigare att prata om mat all potential som finns med mat. Du var inne lite på det att man kan känna skam och skuld med mycket socker. Och du skriver också någonting i i boken om något som kallas för något den franska paradoxen. Vad menar mm. du med det? Eh, men du ett eh, myntades på 80-talet. när Man eh, tyckte det var märkligt att fransoserna ät, åt och drack på ett sätt som gjorde att de borde må sämre. än vad De verkade må. verkade eh, åt mer fett, drack mer alkohol. och Och så vidare. Eh, och man vet väl inte exakt eh, varför de eh, inte mådde sämre än <laughs> vad de gjorde. Mm. Alltså när det gällde hjärt och och så vidare. Det är antagligen multifaktoriellt. Några av de saker som jag tycker är intressanta som diskuteras med det, det är att de har en helt annan syn på måltiden. Den har fått ta mer tid, mer plats. Eh, och det kan både öka chansen att man äter lagom mycket, alltså att man inte äter mer än vad man i själva verket behöver. Eh, och att man också stressar av, att det liksom blir två eh, fördelar i en. Socker då? Man brukar ju säga att man blir chockad av socker, stämmer det? Det finns inga magiska fettbildande egenskaper i socker om man jämför med andra Kolhydrater, till exempel. Men eh, däremot, så, just det här jag sa att många av oss tycker att socker och söta saker är väldigt goda kan leda till att vi äter mer än vad vi egentligen behöver för att eh, täcka vårt energibehov. Men som sagt, det är väldigt få som är sugna på ren socker. Mm. Ofta är det socker i kombination med stärkelsefett fett och så ofta nu också lite salt. Som du ser dig om i affärerna så börjar det komma allt fler konfektursvaror som innehåller också lite havsalt eller någonting. kola med havsalt till exempel. Det gör att eh, man tycker det är ännu godare och kan äta mer. Vi har ju olika typer av socker och alternativ till socker också eh, här på bordet. Hur, hur ser du på det? Finns det socker som är bättre än annat socker eller eh, socker som socker? Det här finns ju honung också till exempel ja. och sirap. Amen. Det här bruna sockret har många nog lockats att äta framför det vita. För att Det vita ser blekt ut. Mm. Det är inte blekt. Man tänker vitt bröd, kanske? Ja, men kanske Det Det bruna sockret innehåller en liten fraktion, liksom en mörk sirap. Det är det är som färgar det. Som, som ger det den mörka färgen. innehåller lite, lite näringsämnen, men inte så att det har någon betydelse. Så att det här är samma sak. Kroppen ser liksom ingen skillnad på varifrån sockret kommer. Eh, det är socker som är bra, alltså det bästa sockret är ju det som kommer tillsammans med vitaminer och mineraler. Mm. som är frukt och bär och bär sånt. Eh, sen socker eller Söta eh, socker i flytande form Det verkar vara lite lurigt. Det verkar kunna gå förbi vår eh, hunger och mättnadscentrum eller vad man ska säga att man verkar inte kompensera om man dricker någonting som är sött mm. så verkar man inte eller sockerchötat så verkar man inte kompensera för det genom att äta mindre utan man kan lättare överäta på det mm. sättet. Du pratar också om att det finns äh, att för hur, att Man ska prata lite grann om hur man äter, snarare vad man äter. Du pratar om mindful eating. Vi ska titta lite kort på det. Du kommer ju återkomma lite senare i programmet också. återkomma Det här är mindful eating. Menar du? Slå ner på tempot, lyssna inåt, rätt portionsstorlek ta bort distraktion, ät med alla sinnen. Hur tänker du kring det? här? Ja, men jag tänker precis det här som jag sa tidigare. Att hur vi äter tror jag är viktigare än exakt vad. Att äta lagom mycket att vara närvarande, så att man känner smakerna, Det ökar chansen. att man också lyssnar inåt. För Vi äter ju i första hand för att mm. fylla behovet, alltså stilla hungern. Det här också ökar chansen till matglädje, istället för att gå ner på minsta detalj. Innehåller tacokryddan en socker eller inte? Det spelar ingen roll. Jättespännande. Jag tror att det här engagerar många också. Och du kommer ju tillbaka eh, mm. om lite senare på emot och svarar på frågor. Jag tror på att bli vän med sockret, skriver dietisten Sara Ask i sin bok som just heter Bli vän med sockret. Och du har fått massor av frågor. Ja, jättekul. Verkligen ja, många. Var folk upprörda? över att att man ska bli vända Nej, inte nyfikna. så vidare värst. Mer nyfikna. Skulle jag säga. Du, vi drar på med lite frågor. då. Och börjar Vi med den här. Vad är en rimlig mängd socker att få i sig per dag? Ja, nordiska näringsrekommendationer har en maxgräns. Att man bör inte få i sig mer än 10 av sitt energiintag via tillsatt socker alltså sånt socker som tillsätts maten alltså, då pratar vi inte om socker som finns i mjölk och frukt och nötter och mm. grönsaker och så vidare. Eh, och det säger ju inte så mycket kanske 10 energiprocent men det motsvarar för en medelaktig aktiv kvinna ungefär 50 gram socker om dagen mm. och för en man ungefär 75 gram. Okej, okay, då har man –En deciliter så. ger 90 gram socker så då har man ett hum där i alla fall? Ja, mm. och ibland är det det som behövs också, ett hum, så att säga. ett hum. Är det en myt eller inte att barn som äter socker blir spidade? Jag skulle säga att det är kanske till och med den vanligaste myten. För den, jag tror att jag hör om den varje vecka. Det går ju inte att utesluta såklart att enstaka barn kan bete sig annorlunda. Men de studier man har gjort. Där har man inte sett att det har en sån koppling. Däremot har man sett att föräldrarnas förväntan på vad som ska hända spelar in. Mm. Om föräldrarna i studier får veta att deras barn har fått socker, fast de inte har det då ser de att de blir väldigt spidade. Dessutom ser man att Om barnen tror att de blir spidade av socker, och tror att de har fått socker så blir de också speedade. Och Föräldrarna tar i barnen annorlunda, de uttrycker sig annorlunda. till barnen så om man ändå tror... Att ens barn blir spridade av socker så gör man bäst i att inte säga det till barnet. i Okej, okay, för ibland så är det ju så här att Oj, nu fick de visst något sött och snart är det läggdags och så känner man att det här blir en lång läggning. Ja, förstår. Läggningar kan ju vara lite långa i alla fall. Ja, det kan de vara. <laughs> och, och det är klart att de kan ju pigna till för att det är liksom lite härligt och gott att äta någonting ja. sött och gott. Men framförallt när man är på barnkalas eller någonting och så ges det en godispåse. Då är det nog snarast kalaset och stämningen som gör barnen spridade. Inte godispåsen. Mm. Intressant. Hej, Min pappa äter inget socker. Ska han börja äta det? Nej, det tycker jag inte. han ska känna att han behöver. Mår han bra utan socker så ska han fortsätta äta utan. socker. Absolut. Jag undrar, Mitt sockersug är i princip noll. På jobbet står det ibland godisskålar och i affärer, och även i affärer men det rör mig inte. I ryggen. Min fråga är, i Har jag något i min kropp som saknas eller har jag någonting som jag har för mycket? av? Det tror jag inte men jag tycker frågan är intressant för det verkar som att socker är olika. Att olika människor upplever olika sug. Att olika människor tycker att det är olika gott. De flesta tycker att det är gott. Men det finns vissa som tycker det är godare än vad andra tycker. Och sen är det också det här att han, eller hon, nu kommer jag inte ihåg, jag tror att det var en man. Han kanske faktiskt inte bli sugen om han är mätt. Där märker man också en stor skillnad mellan människor. Vissa människor de kan ha den här godisskålen hemma. Inga problem. Är de mätta och belåtna så vill de inte ha. Andra spelar ingen roll. De kan vara hur mätta som helst. De vill ändå ha. Och där behöver man fundera lite hur man själv funkar. Är det så att man har svårt att förhålla sig till att ha godis hemma till exempel då bör man ju inte ha det hemma. Eller ha i rimliga mängder. Och Är man en familj, så är det väldigt vanligt att det skiljer sig åt mellan olika familjemedlemmar, beroende faktiskt mycket på genetik, beroende på vad man har för arv. Ja, och Så är det verkligen i min familj. kan jag säga ja, också. Det är ja. helt olika. när Själv har jag är väldigt lätt... Alltså, står den en skål med, med godis, är det inte alls säkert att ta tar något. Nej. Men jag kanske smakar. Varje fall. Ja, och då tänker jag att Det är viktigt att man har förståelse för att för en annan person så kan det vara mycket större frästelse. Mm. Det är inte så att man själv kanske nödvändigtvis är ståndaktigare. Utan det kan vara så att en, en, något helt annat att stå emot för en annan person. Nästa fråga, då. Jag undrar om olika personer kan ha olika tolerans för sött. Jag upplever att jag, in, att jag kan inta väldigt mycket socker innan det räcker medan vissa kan ta en bit godis, och sen blir det för sött. Ja, Det finns forskare som pratar om två olika typer. En som känner verkligen att nej, men nu räcker det, nu är det inte gott längre och en annan som där det inte kan bli riktigt för mycket. Så Där verkar det också vara skillnad. Faktiskt, mellan olika individer. Mm. Hej! Jag har fått höra att socker som finns i frukt är precis lika farligt eller skadligt som vanligt socker. Hur är det med det? Egentligen? Och egentligen? Finns det nyttigt socker? Eh, kroppen ser inte skillnad på om sockret i frukten kommer från just sockerfrukt eller om det kommer från den här typen av socker. Alltså raffinerat Det är kombinationen av en alltså Det handlar om en fruktos och en mm. glukosdel som kroppen ska ta hand om. Men som jag sa tidigare i inslaget, så den stora fördelen med socker i frukt det är att den kommer tillsammans med vitaminer, mineraler, antioxidanter också är snillrikt förpackat i, fruktens, i fruktköttet. Mm. Så att, plus att den här som skriver frågan säger att jag har hört att det är lika farligt. Jag påstår ju att socker i en rimlig mängd inte är farligt. Och Det gör jag på goda grunder. Den annan som frågar Kan du lägga fram ett enda vetenskapligt bevis på att det skulle vara nyttigt med vitt socker. Nej, sådana studier finns det ju inte. att det skulle vara nyttigt Men däremot så är det svårt att hitta en studie med ett rimligt intag alltså där man ligger inom nordiska näringsrekommendationer och ser att oj, det har den den här och den här negativa konsekvensen. Men, men, för Du pekade ju tidigare på att, att sånt som man ska akta sig för det är till exempel att äh, dricka läsk, sockerläsk varje dag. Spelar en ja. roll vad är det är för typ av, av läsk? då? Det har varit en jättevanlig fråga. Eh, alltså Står man och väljer vad som nyttjas liksom av sockerläsk och eh, vatten då är mm. ju alltid vatten det bästa. Ja. såklart. Eh, men om frågan gäller sockerläsk eller eh, konstsötad läsk så skulle jag säga att Dricker man bara läsk någon enstaka gång spelar ingen roll vad man väljer. Mm -hmm. Dricker man stora mängder läsk och har svårt att sluta med det, då är det bättre med sötningsmedel. Just det, aspartam, och det är då typ sådana här eller ja. vad du nu kan heta för något. Ja. Det finns ju också olika sötningsmedel. Ibland kan det heta light, ibland heter det ja, någonting annat. Ja, ett, ett ganska vanligt och ett väl vetenskapligt beprövat sötningsmedel är aspartam som ja. är byggt av två aminosyror och behandlas också i kroppen som det. Det är någon som frågar om det ger ett insulinpåslag, som läsk gör. Mm. Och Det gör det inte. Så har man till exempel diabetes och vill dricka läsk, så kommer det alltid vara bättre med ett sötningsmedel. Ja, just Det här med diabetes, finns det frågor mm. om också. Hur undviker sockertopp om jag är rädd för att få diabetes? Ja. Eh, om man är rädd för att få diabetes, om man till exempel har en ärftlighet för diabetes. Diabetes typ 2 är ganska hög ärftlighet för, till skillnad från diabetes typ 1 som inte mm. har med livsstilsfaktorer att göra överhuvudtaget. Men eh, vill man minska risken att man får diabetes typ 2 så är fysisk aktivitet, att hålla vikten, att liksom äta lagom mycket, det är det viktiga. Inte att eh, dra ner på varenda sockerkorn eller så. Men, det finns en koppling mellan de som dricker väldigt stora mängder läsk. Där ser man att det är vanligare med typ 2-diabetes. Så har man till exempel ett sånt kostmönster att man dricker stora mängder läsk då skulle jag börja med att fundera över det. stora mängder läsk? Är det... ja, men, om man dricker läsk dagligen skulle jag säga. Men vissa är ju uppe i en, en och en halv liter och till och med mer. Det är ju så, väldigt stora mängder. Nej. Ja. Men, men eh, jag skulle till och med dra öronen åt mig om när jag drack läsk dagligen. Ska vi avrunda med en fråga? här. Det verkar som att alla barn gillar sött. från när de är små. Varför? Stämmer ja, detta? Det stämmer. Ja. De ska ju tycka om den söta modersmjölken så att de ökar chansen att äta tillräckligt mycket. för att liksom växa upp och Eh, utvecklas och Man ser också att barn i småbarnsåldern mm. och i tidiga puberteten där är sockersuget som högst. och det följer till barnens tillväxt Hur, hur ställer du dig till det väl knepet? Lite socker på skeden, så går medicinen ner. Eh, lite socker på skeden kommer minska. Bäskan, det ser beskan. Lite socker i kaffet minskar också. Ja. Bäskan. Eh, så Måste medicinen ner, så tycker jag att, att det är bra mm. om man hittar knep för den saken. Bra, då fick vi det ut. Ja. Tack snälla, Sara, för att du var med. Blick med sockret i den här boken. Och det var väldigt spännande och för en del säkert lite provocerande också. Kanske kan man tänka. Men det, det är ju så med socker.